Ja, här har vi Micke Lindnord som förbereder sig för en ny upplaga av pondhockeyturneringen här i Örnsköldsvik. Men det är inte på Hörnsjön i år, Micke. Berätta. Nej, men vi har flyttat ner. Egentligen var alltså fjolårets succé, alltså vi kommer ju allt för att försöka komma i närheten av den. Men vi tänkte så här, men vi kör varannat år, tror jag vi tänkte. Men sen så kom det här, möjligheten, frys i inre hamn. Det här är vad som sker var typ 10:e år när det blir såna här möjligheter. Och då kunde vi liksom inte bara släppa den möjligheten, så det var ju men vi kör. Så egentligen det här är någonting som har gått extremt snabbt. Ja, och läget är ju inget fel på just här nere i hamnen. Nej, men inramningen, liksom folk kan sitta längs med bryggorna och titta liksom bara liksom en meter från de spelar. Och liksom spiken som vi fick klar nu med Niklas Holmgren liksom. Ja, berätta, hur fick ni tag på honom? Nej, alltså ingenting omöjligt så brukar jag tänka. Och så tänkte jag så här, men vem är bäst speaker i Sverige? Alltså kollade runt lite grann och så här, och han är ju liksom bäst. Och då tänkte jag, men jag måste ringa honom och få tag på han. Det är inte det lätta. Det stod typ 3 dagar för att få tag på telefonnummer och sen fick jag börja jaga. Och så ringde han upp och bara superpepp. Och sen sa han, ah, det kanske går. Vi har ju så mycket nu liksom, han jobbar ju på Viasat annars. Men det är som tur så precis den här helgen så är det spelavbrott i NHL. Så det är All Star Games plus att det är FA Cup i engelska ligan. Så vilket gör att det här är enda helgen han är ledig. Så han kommer upp och han kommer med hela både fredag och lördag. Alltså han är sjukt bra. Helt enkelt klipp med andra ord. Ja, nej, men jag är jättenöjd att han verkligen kommer hit faktiskt. Du berätta, är det något annat i årets upplaga? Några förändringar jämfört med förra året? Ja, det blir lite tajtare. Som man ser bakom så är det ju bara liksom plats för 2 planer. Vi höjer kvaliteten för de som spelar. Vi kommer ha en mixzone här. Det kommer vara liksom en reporter ute på isen. Alltså det kommer vara lite grann som en riktig hockeymatch fast ute. Plus att det kommer vara fri entré för alla som vill komma hit och titta. Det kommer finnas hamburgare, det kommer finnas liksom käk här inne. Och de som är med och tävlar liksom och spelar, de kommer kunna ha en del i den här. Vi kommer bygga upp en lounge här inne som lite skön känsla och så här. Så att det viktiga för oss är liksom känslan liksom. Du, förra året så hade ju gamla hockeyprofiler från Modo, får vi se dem i år igen? Ja, men det hoppas jag, liksom, det tror jag. Kanske, det beror på, det finns ju så många här, jag kan inte säga, men vi ska väl försöka få hit en och annan, ja, absolut. Har du någon koll på hur många som besökte turneringen i fjol? Ja, de räknar på lördagen, de räknar 11 000 passage på lördagen. Så vi har sagt mellan 12 000 och 15 000 var det nog där uppe, under 2 dagarna. Då håller vi tummarna för det. Ja, det gör verkligen. Tack så mycket. Tack.